Hej. Hej, pratar du svenska? Lite, ja. English, Anna. De säger svenska. Ja, vi kommer från Ylle och spelar in ett tv-program där vi gör olika uppgifter och samlar poäng. Och nu har vi en svår där vi ska sätta läppstift på dig då, om du har ett läppstift. Men jag får inte göra det med händerna, utan jag måste göra det med munnen. Okej. Okay. Är det okej? Okay? Ja, okej. Okay. Ska se. Ja. Var kommer du ifrån? Helsingfors. Ja, ja, så du får besök här då, på semester. Var det här? Ja, det bor, jag vet inte vad det är för någonting, men det här är väl, hur är man? Sådär. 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 Och då måste jag göra så här då alltså. Ja. Oj, det började ju med det här läppstiftet, att jag försökte få en snäll liten tant som såg så gullig ut, men hon var så trevlig och gick med på det, men sen ville hon inte alls vara med på det. Och sen testade vi igen och dagarna gick och gick och vi bara blev hungrigare och hungrigare. Sen såg vi en snygg, liten, trevlig kvinna som gick med på det och lät till och med. Det var läppglans och det var så fint och hon var så nöjd och det var så, allt bara satt i bitarna. Jag drömde mig tillbaka i tvåan i lågstadiet när man målade bilder av solen och bara njöt och lycklig.